Vloggen är från Playstadion en vackra vinterdag. 2 januari 2011. Upp mot alla mot serieledande i Allsvenskan, Malmö FF. Och efter ungefär 36 minuters spel så är det 2-1 till hemmalaget på Motala. Juri Nikulcin gjorde 1-0 på en hörnretur. Och sen var det Jonas Eriksson på Erik Ågrens förarbete som gjorde 2-0 där. Det började gått 10 minuter. Och sen har Allsvenskan reducerat genom tidigare IFK-spelaren Johan Malmqvist på hörna. 2-1 nu alltså. Lite pikt IFK. Det vore väl annat när man har bytt tränare, sparkat Dennis Gustafsson, Magnus Brodén har tagit över. Ja, lite Brodén-effekt i början i alla fall. Brodén som gjort om i laget på så sätt att Linus Johansson inte är med som back. Lukas Blom har gått in istället. Och sen har Agus Kinnvall gått in på vänsterhalven. Oskar Folkesson avbytare på topp i stället. Det är väl förändringen som har gjort. Och nu har man sagt att man ska inte vara så långa i laget. Utan vara mer samlade. Både bakåt och framåt. Ja, får se. Ska följa matchen här i slutet av första halvlek. Några minuter. Se om det kan hända någonting med IFK som hade en väldigt pigg inledning. Hade också ett stolpskott på hörna från Lukas Blom. Det har funnits möjligt lite mer. Ali Sotte som för sin del har Alexander Wetterberg i mål. Mot den här killen. Har ju sina problem också med svårt med ekonomin och men skulle tydligen få sina löner nu i om någon vecka sa Alexander Wetterberg. Man har ju konkurshot över sig tydligen. Det går dåligt för dem. Men sportsligt leder man ändå sig. Man har ett bra lag. Vi får se om IFK kan komma i en kontring. Erik Ågren. Ågren. Men tappar bollen. Aj, aj, aj. Ja, där hade han möjligheter då. Agus Kinnvall med bollen. Juri Nikulcin spelar framåt på Spångberg. Spångberg som väljs över denna och blir frislag. Johan Riddarström med bollen och Johan Thorsson och Oskar Blom ställer upp för att skjuta. Johan Thorsson skjuter och räddning av Alexander Wetterberg. Så skott av Kristoffer Sandell och Wetterberg räddar. Ja, varma applåder för IFK:s spel här. Vi får se om det kan hända något på den här hörnan. Kristoffer Sandell som ställer sig redo. Så inbollen Johan Riddarström och vid sig när han ska lägga på. Där. Kinnvall, men nej, ingen lyckad hörnvariant där. Det bygger lite spel här. Ja, vi återkommer om en liten stund.